Buster! Hej Buster! Det verkar roligt att köra genom lerpölarna. Du får ju lera överallt. Och vem är det här? Det är Terry Traktor. Han är lite försiktigare än Buster. Buster tycker det är jättekul att susa genom alla pölarna. Åh nej! Han är på väg rakt mot Terry Traktor. Det var nära ögat. Var försiktig, Buster. Pölarna är väldigt hala. Oj då. Nu är Terry Traktor sur på Buster. Nu sticker han iväg igen. Se dig för den här gången, Buster. Akta! Åh nej. Buster sitter fast. Vad dumt, Buster. Hur ska han lösa det här? Nu går solen ner och det börjar bli mörkt. Hoppas Buster klarar sig. Titta allihop, där är Terry Traktor. Han kanske kan hjälpa till. Men Terry verkar inte särskilt glad. Kan du inte hjälpa Buster, Terry? Han behöver bara en rejäl knuff. Klarar han det? 1, 2. Sådär ja! Hurra! Tack, Terry. Åh, Buster. Vilken tur att Terry Traktor kunde hjälpa dig. Hej då, Terry. Hej då, Buster.